Och min fråga är, och den är ganska enkel, kan du nämna en enda vårdreform som har lett till att människor får vård i tid i högre utsträckning och där man, var man bor i landet, inte avgör vilken vård man får? En enda reform. När jag var i Gällivare på sjukhuset där för ett tag, det är nog kanske 2 år sedan snart, då berättade de att nu har vi fått 2 sjuksköterskor på den här avdelningen. Nu kan vi operera fler människor. Jag sa just att 100 000 fler människor anställda. Det här står och faller med personal.